och det handlar om att ett kärnkraftsverk i USA har evakuerats. Det handlar om det avvecklade kärnkraftverket Hanford som ligger i delstaten Washington som har evakuerats efter att en tunnel har rasat in. Det här har bland annat amerikanska NBC rapporterat under kvällen svensk tid. Och flera miljoner liter kärnavfall förvaras fortfarande på kärnkraftverket trots att det är avvecklat. Och enligt just NBC så ska den kollapsade tunneln innehålla just kärnavfall. Enligt talespersonen för delstaten Washingtons ekologidepartement så finns det just nu ingenting som tyder på att något radioaktivt ämne än så länge har läckt ut från den här kollapsade tunneln. Ingen person ska heller ha befunnit sig i den i samband med att den kollapsade.